Come on, certified honky. Alright, keep going, certified honky. Det här är inte vad jag tänkte mig. Jag trodde det här skulle vara en plopp-business. Ah shit! Fabian, they've blocked the path! We can't go over the bridge. Yashki! Ah. Professional, by the way. Jag tror inte jag kan röra mig. Hjälp! Min bil kan inte röra sig. Den är drowned. Ah! Definitely. det är mig tid. Har han pushquicken med? Nej. Fan vad gangsta. Huh. Vad är det här jag ser? Brorsan spelar fort. Vilken jävel. Det där står när jag har beställt en cykel för 16 000. Thank you for your order, simp. They really do. What going on? The fuck, jag fick inte göra det. Eller jag fick om jag kunde inte göra något. Eller jo, jag håller på att göra något. I'm just a little sure. Jag skickar igen. Vad är det? Ja, oh, det är svedisk fik. Vet du vad? Jag tar det, deal. I'm fucking broken shit. This boss is big and they took my balls. Fabian, stå still! Och så hade jag missat. Då hade jag varit ledsen. He ain't shit! De här är riktiga nätproffs. IT på skolan är nätproffs. De kan allt. Jag tror min favoritgrej är, för jag tänker bara att de har haft någon jävla typ så här en kurs lite om datorer. Så är det som bara, ah, ni är speciella. ni kommer hjälpa folk. Jo. I got you, homie. Jump. Yo, you trying to watch my sick bike tricks at the bike park? Threw a bitch in the dumb oven, now she cool. It's hard. Epic stunt, bro. That's nice, bro. I just need to call it Pegasus. Pegasus. Hey, yo, Pontus, what's poppin'? Vad är uppåt, min guy? Vad är uppe mina dudes? Ja,
Ooh! We're just playing with y'all. Nine. Did you just say nine? Nine. I kinda died if you did not notice that. Oh, successful landing! Pro game! I know if you're in the bowman! Some wheels, yeah, I can bring them around. Fuck off! Diabetes unge fan! Fanta dig! Morsa hatar dig! Jag måste dricka äppeljuice. Can I get a... the fuck is wrong with y'all? Ow, bro, you trying to fight? Fucking höll på att försöka slå Hampus mitt i all flygel. Don't think you will, sir. Ah! Stop! Tror hans internet kan ha dött. Det eller så hans dator. Fabian! Du fattar inte vad du har gjort! Va? Vad är det nu? Intressant. De har inte fixat den heller! Vad är det här? Jag är inte trying to be a lowrider. I thought that was gonna be open and shit, but like, hell nah, it wasn't. Alright, let's go. Come here, Fabian, Tokyo Drift. Too fat, too curious. Yeah. Fat and curious. Ah shit, I seem to be out of explosives. Ah shit, I seem to be out of my mom. I lost her. No. Yeah, they found my balls. What are you doing, Fabian? Fabian, press the baklänges. Let's see the 3 for helvete. What brings you in today? No. Kasta I trean för helvete. Jag måste för fan det blir tema.